Och nu gäller det att jag är envisare än vad hunden är. Hej och välkommen. I programserien Hundskolan får du följa med när vi gör våra hundskolreportage till tidningen. Vill du se den här filmen i full längd med alla övningar och instruktioner? Kika då på våra erbjudanden om att bli prenumerant. Vi kommer ju få ha sett när de vuxna hundarna vet vad som gäller när vi säger gå och lägg det. Och nu ska jag visa med den här lilla tjejen hur jag ska lära henne att gå och lägga sig. Hon har hejat på Annette och sen tar jag med mig henne in och så går jag på platsen och lägger henne. Och så sitter jag där med henne en stund som vi ska filma det sen nu. Kom då, gumman. Ja, bra. En viktig del i den här grundlydnaden som jag vill ha på mina hundar är att man ska kunna säga åt dem inomhus att gå och lägga. Du kommer gäster eller att man vill hålla på med någonting runt i köket eller man sitter och äter, att säga åt dem att gå och lägger. Så måste jag ju lära dem på något vis. Och vad börjar jag? Den här hunden har varit ute och kissat nu. Så hon är lite rastad. Och nu ska jag försöka få henne att lägga sig i bädden. Och nu gäller det att jag är envisare än vad hunden är. Det får inte bli sådana bråk. Utan det här ska vara ett trevligt sätt för hunden att gå på sin plats. Eller plats. Det får de, så småningom när de blir lite äldre, då får de välja själv. Då när vi säger gå och lägga, då kan de få gå och lägga sig i sin favoritfåtölj eller en soffa eller någonstans. Eller i någon bädd. Nu ska jag lägga den här lilla fröken. Hon är 9 veckor. Och det är första gången som vi håller på med det här egentligen. Att lära henne det här. Kom igen, gumman. Nu så ska vi gå och lägga oss här. Bra, kom igen. Bra tjej. Så ja, gumman. Bra, gumman. Och kliver hon upp, då bara motar jag tillbaka henne med min hand. Ingen liksom säger att nu går du och lägg dig eller. Utan hon ska finna den här platsen som lugnt och stilla ligga här. Bra, gumman. Nu har hon fått lite tugg och tugga på. Så att jag som så småningom ska skriva upp. Och varför jag gör det här, det är ju att eftersom vi har många hundar, så kommer det folk och hälsa på, så vill jag kunna säga åt hundarna, gå och lägg er, så vi får vara i fred. Och nu får hon lära sig att gå och lägg det, få lite godis. Jag ger henne trygghet i att vara här. Jag kommer så småningom att ta mig upp. Och så får hon lite beröm att hon ligger här. Vad bra tjejen. Nu gör jag bara här så korta sekvenser. För att göra dem längre och längre. Och det här är inget kommando där hon ska ligga på plats. Utan hon ska bara gå undan och gå och lägga sig. Och så småningom kommer de få det här att vi går och lägger oss. Och så får de själv kliva upp efter en stund. Och är det så att jag vill att de ligger längre, då hör jag bara handen, nej. Gå och lägger.